Hej alla glada! Idag ska vi ta och spela lite Bioshock och dricka Hustler energidricka. Jag ska. Jag är fortfarande förkyld så jag skiter i facecam för att jag vill typ bara redigera snabbt in i helvete och göra de här klippen och förbereda så jag kan få ut det på nätet. För att jag får barnen om ett par dagar nämligen, och när jag spelar in detta, när ni ser det, har jag kanske redan fått dem. Och då har det kanske också varit nyår, så gott nytt år, för jävlen säger jag då. Så att jag förbereder nu, spelar in ett par avsnitt och skål på Hustler. Så hoppas vi på det bästa. Jag glömde att croucha. Se. Varför svajar han så när han crouchar? Det är nästan lite synd om honom. Här har vi dollars. Collected dollars 1. Wow, jag är rik. Här är någonting, det måste jag väl. Hej. Vad sa jag att det där hängde ett jävla lik där? Han var rätt lik en som jag kände en. Ja, men det är ju små pengar för helvete och de tar slut för mig direkt ändå. Jag hade behövt ett pengehack. Jaha, jag vet inte riktigt vad det är jag gör här inne egentligen. Varför smälter jag? Där kan jag väl inte klättra upp heller. Så varför gjorde jag så? Det vet inte. Jag hoppar in i väggen, Swedak. Gör det. Hoppa rakt in och försök ta dig igenom en vägg. Ja, jag trodde att det var... Ja, nej, men då är det väl så att då får jag väl helt enkelt klättra vidare. Jag trodde när jag avslutade förra avsnittet så tänkte jag, fan vad gött. Ja, jag har hittat vart jag ska. Nu är det bara precis att knalla iväg här och sen har jag liksom fixat allt. Men nej. Varför går jag så sakta? Croucha igen. Vänta, jag måste ha tryckt... okej. Okay. Det var en sån gå sakta sak. Jag hör folk skratta som galningar där inne. Det hade inte jag gjort om jag hade varit inlåst i... en sån där. Vad har vi här under? Va? Vad fan? Jag var säker på att det var någonting. Oh, en peppar fick jag. Jag känner mig genast väldigt peppad. Eftersom jag hör att där... Vad är detta? Ooh! Yeah. Men vad fan, jag använder inte vapen. Nej, jag använder vapen. Alltså, okej, jag får göra en bara. Jag gillar den. Den är ju helt jävla omöjlig. Jag måste satsa på ett vapen. Så att om jag satsar på shotgun, för den gillar jag rätt bra. Rate of fire låter bra. Ska jag inte använda den mer? Ska jag inte använda den mer? Jag hör er, men jag låtsas som att jag inte gör det. Jag börjar här bara för att ni låter sin helvete. Okej, okay, där är en tunnel där, så att då går jag väl in och spör skiten av de här jävlarna först då. Känner jag insnöade, ha? Get it, insnöade! Nej, vad fan, du kan inte... Woo! Gör det! Kasta granater på mig, gör det! Är du så jävla cool när du gör det? Va? Nej, jag tänker inte försöka hacka den här jävla kassaskåpen för att... jag har provat. Och det går fan inget bra. Så att nej, skit i dem. Så grodan och dök i ett kök när han åt lök. Oh, spöken. Wow! Ghostly! What the fuck is with the fucking
fuck saying fuck all the fucking time. Så där kan ni inte hålla på. Nej. Man kan fucking inte bara gå och säga fucking hela jävla fucking tiden. Det är rätt kul att vattnet bara försvinner så här. Det är lite Minecraft över det hela. You got it. Yes! När du säger så kan jag säga att jag inte tror på det, fast det var vi så. Ni bara luras hela tiden och försöker få mig att förgås i ondsinta flammor som en liten... Oh shit. Potatischips, tack så mycket. Jag vet inte vad fan jag får, jag lite health av de här eller kanske borde... Jävlar, det är någon som kastar gamla 50-tals fotografier på mig. Jävlar. Ni har funnit min enda svaghet. Fotografier från 50-talet. Farligt, farligt. Jag missade givetvis vad jag skulle göra igen, men det är en sån, vilket betyder att det finns stor risk att jag dör någonstans. Alltså det är lite väl mycket. Fan, nu drack jag sprit igen. Swap. Jag vet inte, är det någonting speciellt? Vad fan är detta? Improve your ability with something. Jag har bara de två, så att det är skitsamma. Combat tactics. Jag har ju också bara två. Finns det ingen sån här god... Nej, vänta, där ligger de ju. Ja, det märks att jag har varit sjuk hela jävla veckan. Jag har den som gör att jag slår hårdare. Jag har den som gör att jag tar mindre stryk. Den här hade ju varit suverän. Jag vill ha fler! Fan. Den vill jag också kunna använda. Fan. Jag vill helt enkelt gå tillbaka ett steg bara. Vad har vi fler här? Hypnotisera Bigga Daddy. Det är rätt coolt faktiskt. Vad har vi mer? Vi kan ha inte kollat den. Ja, det hade jag inga fler där uppe. Då blev jag inte lurad och så rätt. Nej, skitsamma, jag kör på... Oop. Ah, han har karusell där. Jag vet inte vad detta är. Pnomo, pnem, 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 pnem. Inget ord man vill säga när man är förkyld. Alltså dagga dagga tekniken fungerar i alla lägen. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Jag hittade Jesus. Jag har funnit Jesus. Jag har funnit. Jag är frälst. Bla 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 bla. chips och helvetes jävelskap. Men jag vill egentligen inte ha den. Vill jag inte. Oh! Tack så mycket. Det enda jag kan göra det är väl att gå vidare. Jag hoppas på det bästa. Jag hittar typ av små chips och rör den sig, va? Jaha, ja. You had your fun, but enough is enough. If you push fun. That button, you'll learn what it means to truly be my enemy. Oh, fuck. Varför smugglar de kaffe? Jävla kaffesmugglar. Där smugglar han ingenting. shit, fuck, ja.
Jag kan väl förbereda den här istället, gissar jag. Jag vill ha den. Och, vänta, vilken har jag? Den. Nej. Den, nej. Jag vill ha den och den. Så börjar vi med denna. Nej, vi börjar med den. Slösa fan inte skott på den där. Så, då kommer det 5000 folk och vill döda mig när jag drar denna. Och då ska jag stå där, gömd. Så, då står jag gömd här. Vad händer här? Jag hör inte, men det kommer några jävla fiender kan jag säga. Dörren stängdes. Självklart! Är han där inne? Ja, hans... där är han! Va? Var? Där! Nej! Vad fan gör ni med? Ja, åh fan. Men det här ser jag att det är okrossbart, typ. Men säg vad jag ska göra då, för fan! Nej, fel knapp! Ej på det, får jag lite jävligt. Stå still! Stå still! Oh, hon hade ju gott om pengar, hon. Jaha, nej, fan! Så jag vill ha den här istället, för att det är fan så mycket effektivare och... Då hade jag behövt eldsaken här. Där! Jävlar, okej. Eld och den. Är vi beredda? Ja, men jag måste ju trycka på rätt knapp, för fan! Sluta se åt mig och regroupa när jag inte trycker på rätt knapp, för helvete. Jag är förkyld, jag orkar inte regroupa då. Kom igen! Var inte hans dotter den, sa han. Vad händer? What's going on? I said hey, hey. Jag blev fan förvirrad nästan. Jag vet inte vem jag är faktiskt. Jag har ingen aning. Jag satt på... Nej. Ja. Han är religiös. Då tänker inte jag hjälpa dig. Då får du skylla dig själv. Hatar religiösa fanatiker. Och det är inklusive alla jäkla amerikaner och konstigheter. De är fanatiska om någonting i USA, kan jag säga. De är helt sanslöst galna. Blinkar min telefon? Ja. Jag hade behövt ta mig till Netto och köpa lite hyslor, men det verkar som att folk har maginfluensa, ja, när jag spelar in detta. Det är inte så trevligt. Patrick! Alltså, han är helt... Han är helt sanslös. I came to this place to build the impossible. You came to rob what you could never build. Gaping at the gates of Rome. Even the air you breathe
Ja, SpongeBob på dig själv, ditt jävla... Oh. Vad vackert här är. Kyrkogårdar är fan alltid skitmysiga. Den där skylten förstår jag inte mycket av. Ja, alltså vet ni vad? Jag lyssnar inte ens på er, ska jag säga. Okej. Det är inte mina steg. Jag går. Åh, fan, jag vill bara sitta här och kolla. Det är jättefint. Förutom att det ligger lik med huvudet i... då tar vi den och vi tar en sån och... En sån och... Oh, see in ghost, den vill jag höra. Ghost, är det så? Ghost! Jag vill gå in här faktiskt, men nej, jag ska följa the main mission. För de skickar mig oftast fram och tillbaka en jävla massa vikt fall som helst. Ja, jag är här! Woo! Vad var det? Varför lät det? Vad var det? Så... Oh no! It's Mr. Bean! Ah, jag såg din skugga! Hey, over here! Yeah, you come on! Det här var kanske lite... Wait, this way! Han försvinner i... Jaha! Woo! Surprise! What you say? Surprise, but I will lite jävla... Jag hade inte se honom, jag bara reagerar instinktivt med mina ninja-ankkrafter. Bara... Sådär, nej, det var allt. Nu ska jag ta en liten paus. Det var inte allt, det kommer givetvis mer. Det kommer mera. Men nu ska jag gå och bota min förkylning med ett livsslag. Underlivsslag. Jag ska slå mig hårt i pungen. Nej. Ha det underbart. Vi hörs nästa avsnitt. Tack för att ni följer.